Välkomna till en ny video. Vi ska åka till Grekland. Ja, klockan är nu 4:30 på morgonen. Vi har precis parkerat bilen och vi är på väg till flygplatsen. Häng med! Bamse. Han kommer imorgon, klockan 11 säger det. Vi ska bada här. Kom. Akta så du inte ramlar. Men kom upp Selin, kom, vi får byta om först. Selin, vi byter om sen går vi och badar, kom. Kom, av den. Ja. Ja. Simmar du? Vad gör du? Vad gör du? Nej. Du förklarar dig själv. Jo, häng bara. Det är bara hänga. Okej, kom. Så.
Kom igen, kom igen. Kom igen. Det var... Klara? Ja. Du kommer ramla. Åh. Snyggt. Kapten T här. Ska vi hälsa på Kapten T? Kolla. Titta. Vill du hälsa? Hej hej. Kan du säga hej? Kom Selin. Vilken kolla vilken sten Selina hittar. Den är genomskinlig. Wow. Jättefin sten. Ska du ta med dig hem? Ja. Den är grön och fin. Den är grön och fin. Vart då här? Det är inga flugor. Det är getingar. Kom. Syschor. De låter för mycket på kvällarna. Där finns det en lekpark där borta, ser du? Den andra sidan. Ser du inte andra sidan där? Det är lekpark. Och här var också mysigt. Vi kan sätta oss här. Kolla här. Ser ni här? Kom in.
Kolla i bilen. Såg du? Ja, ni är mina baddräktbyxor. Ja. Chloe, är det gott klubban med saltvatten? Chloe ramla. Vad är det? Det är TikTok. Orange TikTok. Är det marshmallow?